Gör dig redo för ett Barbie-äventyr som inte är av denna värld. Popcorn. Pappa. Jag fick ett meddelande från palatset. Kungen har valt ut en grupp för att hjälpa honom med att återställa stjärnorna. Har han valt dig? Nej, hans rådgivare valde dig. Mig? Det är läskigt, pappa. Hur kan jag hjälpa din till? Din mamma hade sagt, om du av ditt hjärta lär, får du allt vad du begär. Tänk dig en värld utan stjärnor. Barbie ger sig av för att utforska en värld långt, långt bort. Det här uppdraget kommer att nå galaxens hjärta och rädda stjärnorna. Med nya vänner. Din klänning är verkligen kosmisk. Åh, tack. Sally! Hej, du rör dig så fort att du blir osynlig. Imponerande att du kan göra det i en balklänning. Med mystiska varelser och en hel värld full av äventyr. Hon är otrolig, jag är inte i närheten av hennes nivå. Ta det lugnt, du är hemma. Och bara en chans att rädda galaxen. Okej, nu kör vi. Jag kan bli allting som jag vill. I höst. Om jag vet jag räcker till. Alla motorer klara för avfärd. Kommer Barbies uppdrag. Barbie är ledare. Hon har de rätta instinkterna. Före henne ut i universum. Barbie på äventyr i rymden.